Hej Erik, vad tycker du om träningen hittills? Den har varit jobbig faktiskt, men det är bara nyttigt och jag ser fram emot det som kommer här också. Sen är jag bara köra på. Vad är det roligaste då med träningen? Jag tycker ändå benpasset. Då går vi runt och skriver till regnäll på fystränaren här, show me, så alla håller på att garva. Men det är väl det roligaste, men det är väl inte så mycket annat roligt. Det är bara kämpa och kriga. Vad var det för gnäll på det? Nej, men det är bara internt mellan oss som kör här, men det, han tar det också med lite nypa salt, så det är bara roligt. Och vad är tråkigast eller jobbigast? Jobbigast är nog trapprundan som vi springer. För vi kör den varenda träning, så det blir lite långt tråkigt så det. Men då borde nu bli enklare om ett tag i alla fall. Ja, jag får hoppas det. Kanske inte för mig, men vissa andra. Jag är så jävla dålig på att springa, så. Vem kör på bäst? Vem kör på bäst? Jag tycker det är många som kör på bäst faktiskt. Jag kan inte ta riktigt ut än, men det är väldigt många som kör väldigt bra faktiskt. Så. Men sen har vi de här äldre som kör, så. Och så har vi Sören där borta. Ja. Vem gnäller mest då? Gnäller, det har vi han som står här bakom 28, Kim Lennhammer. Han gnäller mest på Shumi också. Så. Ja, han får det ta som gnäller mest faktiskt. Ja, om du tittar själv då på hela försäsongen, vad vill du uppnå fysmässigt? Det vill bli lite, alltså, få bättre kondition. Klara väl spelet själv, men kunna orka lite mer och bli lite starkare. Det är det jag jobbar på mest där sommar. Ett tag kvar här nu, sen har ni också semester i jul. Har du några planer? Ja, jag ska åka iväg med polare på semester. Får se om det blir solsemester eller om det blir annat roligt. Men sen ska jag bara ta det lugnt faktiskt. Min morbror gifte sig, så jag ska hälsa på där också. Så det blir bara ta det lugnt.